O dipçek mi lan? Aşağı dipçek, dipçek. Kör! Hoppas det är bra med er. Alltså, det var ett tag sedan. Fina brillor, va? Men alltså, var ska jag alltså? Nej men alltså, jag ska till Karlskoga. Min kompis Linus bor där. Så jag kommer hänga där ett tag. Så kommer filma lite där, vlogga lite där. Se vad som sker. Men det kommer bli mycket, mycket content i alla fall, tror jag. Men vi ska dra snart, strax. Så vi ses typ på tåget kanske. Ses. Vi har anlänt till TC. Tåget går om 20 minuter. Vad ska vi göra medans? Jo, vi går och chillar galet. Tåget kanske är här redan, jag vet inte. Dra i väskan då. Nu drar vi. Jag såg Mauri här inne, kanske hittar han något. Vi är... Jag vet inte. Men vi är på väg i alla fall. Strax här. Där om kanske en minut. Två minuter. Samuel har vi, eller vad säger jag? Linus där borta. Vem står han och väntar med? Bella tror jag hon heter. Där står de, ser ni dem än eller? Åh oh, tjena, du står väl rastar in i rulen. Så är jag med Ruben Benay, äkta kändis. Tjena tjena, det är jag som är Linus. Kallskogas gangster. Sitter i bil, kör 30. Befinner mig i Kallskoga. Ja, typ så. Nej, vad är det här? Bye, what the hell? Här ska vi inte hälsa. Bye, vad är det här alltså? Vad ser under? What the fuck? Vad är det han där som... Bye, what the hell? Bye, what the hell? Okej. Jag vet inte ens vart vi är. Vi är i fucking... Klockan är typ 12:30. Linus försöker fucking göra hål i sitt bälte. Gucci... Är det Gucci-bälte? Ja. Känner du att det går bra eller? Det är från kartongen, du vet. Har du en kalsong på dig? What the fuck? Vill du se den? Va? Hur skön? Nej, kom nu. Vi tänkte intervjua folk. Vad ska vi ställa för frågor? Jag vet inte, vad ska vi ställa? Jag vet inte. Hur snabbt kan du äta en glizzy? 15 sekunder. Lägg en vi går fram till vår dripcheck. Vi dripcheckar väl? Man ser ju fan. Det är vita Air Force, H&M jeans, H&M tröja. Nike, ja, Nike Air Max, vad ska jag säga liksom? Okej, det är värligt, det är värligt. Jag är en sjuva, en sjuva. En sjuva. Ja, vad har du på dig då? Börjar starta med Lusen, går vi in med. Ja, det är bra, det är bra. H&M jeans. Vi går fram. Klassiker. LV-pouchen. Matchar den? GG Supreme-bältet. Nike-tröjan. Sen Animal-kepsen. Okej. Ska jag säga 1-10 eller? Ja, det är nog fan stark 9 alltså. 9,5. Linnebyxor. Ja. Skorna, vad är skor? Nike Blazer Low. Ja, det är skönt, det är skönt. Sen Nike-väska. Klassiker. Och sen Michelin's caps. Det är fint. Vad ska man säga liksom? Stark 7a måste jag säga. Lena Handen. Har ni hört den eller? Lena Handen. Och nu backar han in i oss här. Footage, filma. Vad fan, han hade inte backspeglar på bilen. Vad fan, han kör in i stor. Han har inte koll på läget alltså gubbar. Det här ser inte bra ut. Och vad i helvete gör han? Han har inte körkort. Nej, alltså tyvärr, det är ju inte jag som kör. Hade jag kört hade det gått mycket bättre. Det låter perfekt direkt från Isak här i Karlskoga alltså. Nej, han var aggressiv, han vill inte vara med i kameran. Det är ingen att lägga i lådan den här bilen om man säger så liksom. Ja, vad får bilen för rating då? Vad säger ni? 3 av 10. Ja. Alltså jag ångrar sig. Vet du hur jag kommer ligga och gråta ikväll över att jag tog sönder bälte eller? Chilla! Ja, här pratar vi då med stans största raggare. Hon går i bild. Det blir nog bäst så. Nu drar vi.
Ja, ja, vad är det som händer här då? Vad är problemet? Ja, han är lite blyg. Vad är problemet? Vad fan är problemet, fråga? Jag blir våldtagen! Du? Elina, hur mår du idag? Hur mår du idag? Jävligt bra. Nej. Hon mår bra, hon mår bra. Det är toppen. Lägg en snabb liten drip check här. Var tröjan? Ska det här ut på YouTube sen? Nej, tröjan. Det hoppas jag fan inte. Tröjan. Jag vet inte. Kör kung. Mobilskal. Åh jävlar, det där är sjukt. Det är sån där skal från någonstans, exakt. Ja. Sweden eller vad fan. Svadden. Exakt, kör vidare nu. Vad gör ni? Nej, vi bara kollar vad Epa raggar det gör dagligen. Fucking gangster sen i Karlskoga. Vad säger vi? Gangster. Vad säger vi? Vad är det som händer i Karlskoga? Oj. Check, hallå. Snabb. Så. Kör. Softa. Väst från OM. Oh, där. Kör. Var kommer den ifrån? Jag vet inte. Kapall! Oj. Och byxorna. Där! Visch! Oh! Skorna, sist. Kallingar. Va? Vi tar 1-10 på outfit, jag ger han en... Han får fan 8,5 alltså. 8,5. Ja. Nu drar vi. Katt. Du check eller? Ja, kör drip check. Kör. Bror. Först, man måste börja med McDonalds, grabbar. Det här, Fanta Exotic. 30 kronor, vilken hasleri. Okej? Kenzo, vi alla vet, det är inte så dyrt. Det är bara lite rödingar, inga problem gubbar. Okej? Vi har en vanlig Nike, 800 kronor. Skor från Wish gubbar. Strumpor från Wish också gubbar. Vad behöver ni mer? Under, vi har en Armani. Kalsonger bro, den är från Wish bro. Den ser ni från Wish bro, såhär. Ser ni? Det är en shorts, okay, vi går till Alim, Alim. Drip check. Aj bro, Armani klocka här. 5 bro, 3 lax, jag vet inte. Jackie Jones, tröja, jacka menar jag. Först fin, H&M. Tjock, snygg bro, Hermes, äkta Hermes bro. Kör. 10 lax, fan. Jackie Jones tror jag. Fina kostym. Adidas bror. Skor. Banger. Dunder outfits. Alla är galna. Här, drip check. Hej. Vi börjar med skorna. Ni ser för oss en egen design på en annan bob. Sen byxor från New York. Och sen en LV bälte. Ni ser här. Nej, 100% akta varor här. Och sen svarta kallingar. Och sen Nike tröja. Sen en vit t-shirt under den. Helt sjuka outfits här i Karlskoga, vad ska man säga? Vad ritar du om overall tillsammans? Yeah, vi är Abdi först, vi börjar. Abdi, han ger en åtta. En åtta, kolla på dig! Lyssna bror, vänta, mister! Okej, vänta. Lämna gipsen. Gipsen bror, okej, gipsen. Jalla. Kan vi börja här? Hej! Lubitins. Fake! Jambam! Oj! Kan vi gå vidare? Fake från Benjamin's varor, mannen. Här vi går vidare. LV pouch. Fake också bror. Här vi går hit direkt. Hej. Nike tröja. Animal kepsen. Oj, den är solbränd också. Grabbar, lyssna. Lyssna, den är också solbränd på grund av fakeheten bror. Vad är det här? Du gillar med mig bror. Bror, mina grejer, det är riktiga varor bror. Halsbandet då, vart kommer den ifrån? Den är baksad. Oh, det är bra. Jalla, kika en bild på mig och han bor i framtiden. Man vet aldrig bror. Allihopa, välkomna till YouTube-kanalen. Här har vi min bror Rubin. Här bror. Rubel, sorry. Ser ni de här musklerna gubbar? Men här är det din tur. Djupkik bror, vad har du på dig idag? Visa oss vad har du på dig bror. Följ med ner alltså. Ser du vad det här är eller? Black bro, Air Force. Custom snören. Oh, on fire. Fejden är från Ammo Abdullah bror. Ser ni bror? Ser ni igår? Fy fan. Halsbandet. Äkta silver. Okej. Sänd då. Tröjan då. Vart kommer tröjan ifrån? Två tröjor, vart? Linne. Oj, oh, yeah. Uniqlo. Oh, vart kommer byxorna? Hej! Byxorna! Jack Jones. Hej! Var är byxan? Sätt inte dem! New day. Vart var det?
Oh. Vad är det där? Det är bara. Det är din mat. Vi ska åka till kallbrotten nu, tjena tjena. Så är det där. Pengarna vita kommer från vita, ingen får krita. Flex, vi är inte lika flex, finns jag kan bjuda en lina. Har du sovit bra eller? Nej. Inte? Din röst är lite knas. Ja, oh, det är imorgon nästan. Ja, det är bra. Nej, men... Jag är i alla fall i Karlskoga hos min kompis. Jag vet inte vad vi gör. Vi ska åka till Kalkbrott nu. Jag kan bada, men det sägs att det är väldigt kallt där. Så vi får se hur det blir. Men jag tror det kommer bli nice. Det är väl så här, Kalkbrott, det är väl så här klart vatten. Inga änglar här av brusket, det är bara demons. This is Sweden, röker på kush, my eyes are bleeding. This is Sweden, rullar med två brudar i bilen. This is Sweden, mördarna kliver för no reason. Inga änglar här av brusket, det är bara demons. Jag... Mamma säger det själv, de har grävt kalk där och det är jättedjupt. Så det är kallt, det är kallt vatten här. Det kommer vara kallare än i mucken, sa man. Ja. Ja, men Vincent där är 18. Och sen har han bara inte hunnit tagit körkort än, så han kör epan fortfarande. Men han är 18, det är lugnt. Och bilen går helt lagligt. Filma framåt en gång. Helt lagligt. Har vi anlänt eller? Ja. Det är snippa högt där ju. Nej, är du dum? Jo. Hur fan ska du komma upp här? Kolla ner. Han klättrar upp här. Det är bästa stället. Och så ramlar jag med kameran. Dör. Tar den mig i munnen så. Hey, what the fuck? Hey, wow, jag är inte sådär. Hey, what the fuck? Det är knas. Hey, vad är fett smalt här? What the fuck? Jag är jävla legend alltså. Det är ganska ofta. I can guarantee you if you my kind, she got every bag you can imagine. Big house, I can really be bragging. 100,000 in my mouth like what's happening. Not the big cheap tea, that's embarrassing. He ain't me, you can keep the comparison. My bitch, probably one of the baddest. Good girl, turning into a savage. This bitch got a problem in traffic. We can't do it, imagine G-Wagon. Low key, I've been keeping it classy. Could be really out here doing them nasty. Niggas couldn't even see me in last year. Just started and them niggas in last year. Hey, Sean! Okej. Det var lite över va? Jävlar långt bort du kom! Vi tänkte typ dra nu. Det var allt. Och jävlar vad stor. Nej men vi hoppat lite. Nu vet jag inte ens filmar när jag hoppar. Jag ska hoppa bara en gång. Men du hoppar igen. Nej. Men det där måste vara fint om du hoppar. Nej. Jo. Det måste vara. Nej men jag vill inte. Pallar inte. Det var... Hoppa länge ner. Det är fett högt alltså. Hoppa länge ner. Nej. Jag pallar inte för chocken. Jag är helt torr nu. Nej, vi drar bara. Nu ska vi dra. Jag ska köra bilen. Chicken arm, så heter den. Jag ska bara ska inte ha så. Tjena, tjena. Här är live från Karlskoga. Här har vi då Noah Sedvall, någon random epa-raggare. Vad tycker du om Karlskoga? Riktigt dräggig stad. Väldigt tråkigt nu på sommaren. Får vi se, kan vi föra en snabb dripcheck eller? Ja, någon jävla budget one of one. Tupac. One of one, inte den han gör. Jo, jävla jeans. Sen Dunks. Och en John Hatter. Shit, helt drippade. Alla i Karlskoga är helt drippade, så vad ska man säga. Ska vi dra en dripcheck på GP? Nej, GP vill inte vara med i kameran, han är inte lika känd som mig. Det här är nästan din. Nej, det är inte. Okej, bästa Blix One Queen. Close my drip up daily just so they can see. Turn me on some more so my haters can hear. Fake from Benji's Benji's Vororbanen.
fake också bror.